för kunskapsronden. Klart man hänger med. Vi ska börja med Blott som ska prata om det vi upplever just nu där hemma kanske. Fredagsmys ska det handla om. Det är härligt, va? Oj, vad reaktion. Vi som älskar fredagsmys är den tredje största svenska sidan på Facebook. Vilken är den största? Vi som hatar gruppen, vi som älskar fredagsmys. Ja. Solsida är det gruppen. Till fredagsmys är det många familjer som beställer hem thai. Horor faktiskt. Ja, det är fruktansvärt. Mat, thai-mat. Nu är det slut på veckan, det är dags för fredagsmys, sjungs det i. Guantanamo-basen. Kanske gör, men framförallt i OLV-reklamen. Ja, ja. Gräddfil, guacamole, salsasås och riven ost är alla exempel på. Innehållet i en vuxenblöja. Det typiska Tex-Mex-tillbehör. Varför anses fredag den 13 vara en otursdag? Ja, därför att den 14 har jag ungarna. Ja. Mycket möjligt. Därför att Jesus korsfästes var grunden till detta. Mm. Vad hände enligt Bibeln på långfredagen? Ja, nu ska vi se. Då hade väl Jesus sån här långfredagsmys. Jo, men det är sant. Han hängde på korset och så kan han säga, nu är det långfredagsmys. Loppa du. Inga rätt tyvärr. Jesus korsfästes. Ja, och det ska jag också säga att om man inte vet att det stod en romare där och skrek, har ni korsfäst eller? Nu är det fredagsmys. Ah. Det är så